herregud i himlen. Är det inte smeden plok? God afton. Sitter du där och lipar i din ensamhet? Oh, titta på smeden. Han tjuter och jämrar som en pissdränkt kanin. Är det frun fortfarande? Ja, oh, jag har inte hittat. Ja, ah, det är ett helvete med kvinnor. Och ett helvete utan kvinnor. Så hur man resonerar ändå med slåget så slår ihjäl dem. Men det är som roligast. Kärringtjat och svinmat. Varskrik och pissblöjor. Vassa naglar och spydigheter. Hugg och slag och fans moster till svärmor. Och så när man ska lägga sig och sova. Blir det en ny melodi? Tårar, gnäll och jämringar i himlens höj. Varför kysser man inte godnatt? Varför sjunger inte en sång? Varför älskar de inte som när vi träffades först? Varför tittar den på min nya särk? Bara vänder ryggen till och snarkar. Fy fan. Fy fan. Nu är hon borta. Gläd dig. Jag ska knipa dem i näsan med tång. Jag ska bulta dem på bröstkorgen med lilla hammaren. Jag ska knacka dem så lätt i skallen med stora släckan. Titta. Nu bölar han igen. Jag kanske älskar den. Du kanske älskar den. Då ska jag tala om för dig, din stackars förvirrade fläskläggat kärlek. Det är ett annat ord för lusta, plus lusta, plus lusta, plus en förbannad massa bedrägeri, lögn, falskhet och allmänt lurendrejeri. Ja, men det gör ont i alla fall. Ja, naturligtvis. Kärleken är den svartaste av alla pester. Man dog och det var någon glädje med kärleken. Den går nästan alltid över. Nej, nej, min går inte över. Jo, och då, din också. Det är bara några stackars fårskallar då och då som dör av kärlek. Om allt är ofullkomligt i denna ofullkomliga värld, kärleken mest fullkomlig i sin fullkomliga ofullkomlighet. Du är lycklig, du som är så oljad i käften och till och med tror på din egen rappakalja. Tror? Det är massa att jag tror, men jag älskar inte goda råd. Det är de ett så får genast två. Så jag har egentligen studerat klart. Jens, jag kan få följa dig genom skogen. Jag är så ensam och vill inte gå hem, för där skrattar alla åt mig. Bara du inte lipar hela tiden, då löper vi ifrån dig. Jens!